Titta på Nyhetsmorgon och nu ska vi hälsa Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson välkommen hit. Tack så mycket. Välkommen. Vi ska förstås prata våldsvågen i Sverige. Vi ska prata om att Tidöavtalet alldeles strax här fyller ett år. Men vi tänkte börja i Israel. Ni hade en presskonferens igår kväll där det då meddelas att en del av det svenska biståndet till Palestina pausas. Varför? Ja, framförallt därför att det är helt orimligt att vi inte vet vad våra svenska skattepengar faktiskt går till. Mycket tyder på att det finns en utbredd acceptans för den här typen av terrorhandlingar eller framförallt främjande av terror i den här delen av regionen. Och det är klart att vi måste försäkra oss om att inga svenska skattepengar går till sådant, och det är det vi ska göra nu. Men menar du att det finns belägg för att svenska skattepengar har finansierat terrorism i Palestina? Ja, men det har ju funnits tidigare exempel på hur pengar har gått till exempel till skollitteratur som är gravt antisemitisk och så. Och det, när det här nu sker så är det en viktig sak att garantera, men också att skicka en signal naturligtvis. Alltså, det här har fortfarande inte fördömts. Åtminstone inte på ett rimligt sätt av den palestinska myndigheten. Och det är också orimligt att vi behöver sända en signal. Och Sverige är ju inte ensamma om det här. Det är många länder i vår del av världen som gör precis samma sak. Men det är ganska stora kontroller av vart pengarna går. Tycker du inte det? Och det är ännu mer märkligt då att pausa eller stoppa i en kort period? Då? Ja, fast nu har vi satt upp ett antal kriterier politiskt. Som egentligen inte har med den vanliga kontrollen att göra. Och här handlar det ju såklart om att man inte ska ägna sig åt terrorism eller främja terrorism. Men det handlar också om att man inte får ägna sig åt att hota Israel eller hota med våld mot Israel eller att överhuvudtaget antisemitism är också en del av de här liksom kriterierna. Och det är en politisk bedömning som vi gör där vi menar att vi vill inte ge bistånd till vare sig individer eller myndigheter eller organisationer som inte uppfyller de här kriterierna och som förbehållslöst fördömer den här typen av attacker. Nu är det då utvecklingsstödet som pausas i det här läget. Tycker du att Sverige bör gå längre och även stoppa humanitär hjälp? Ja, men humanitära biståndet fryses inte, men det är ju ändå föremål för den här översynen som man nu gör. Och det är klart att hittar man oegentligheter där, då kommer ju det att antingen förändras på något sätt eller då kanaliseras in genom andra organisationer som är mer lämpliga i så fall. Men riskerar man inte att straffa en befolkning som redan har det tufft och haft det tufft länge? Ja, det gör man ju i någon mening. Å andra sidan så ska man ju vara väl medveten om hur utbredd antisemitismen, hur utbrett Israelhatet är i Palestina och i de palestinska områdena. Det är inte bara Hamas, utan det är ju snart sagt varje organisation och bokstavskombination har på något sätt koppling till eller främjar på olika sätt terrorism. Och det måste man ju slå ner på olika sätt. Men det handlar också om att skicka signalen om att Israel är den regionens enda fungerande demokrati. Vi har ett ansvar att visa vårt stöd för deras rätt att försvara sig och deras rätt att existera. Ni vill ju se över också Sveriges erkännande av Palestina som stat. Varför då? Ja, Sverige är ju ganska ensamma i vår del av världen om att ha gjort ett sånt erkännande. Det var ju någonting som Socialdemokraterna drev igenom, ingenting som vi stod bakom. Och i det här läget så tycker vi att det är ett bra tillfälle att rätta till det misstaget som vi bedömer det och att dra tillbaka det erkännandet. Till sist på detta ämne då, vad tänker du om de som här i Sverige visat stöd för Hamas agerande? Jag tycker det är fruktansvärt att se. Och vi var väl fler än jag igår som sa att den här nya lagen om att kunna utvisas på grund av bristande vandel, att det där är ett typiskt exempel på när människor då uppenbarligen har sympatier för liksom, terrorism och den här typen av bestialiska dåd. Det är människor som inte ska vara här, så att när den nya lagen träder i kraft så kommer man inte att kunna göra det utan att behöva lämna landet om man inte är svensk medborgare. Ska jag fokusera nu, vi ska byta ämne. Ska handla om den här våldsvågen, den intensiva våldsvågen som har drabbat Sverige senaste tiden. Du tycker att polisen ska frihetsberöva människor utan att ha någon konkret brottsmisstanke. Ska vem som helst kunna frihetsberövas då? Nej, så det är inte så att det kommer att ske av en slump. Utan så, men polisen idag behöver fler verktyg, det är min bedömning och jag tycker den är ganska rimlig. Och det här skulle kunna vara ett verktyg som, där man då taktiskt skulle kunna gå in, till exempel när man vet genom underrättelser att ett brott är på väg att begås.
att man helt enkelt då, utan att kunna liksom formellt visa att den här personen är på sannolika skäl misstänkt för och så vidare, utan man vet helt enkelt att den här personen kommer att begå ett brott imorgon, gå in och plocka den personen och frihetsberöva tillfälligt för att helt enkelt då förhindra att brott begås. Jag tycker det är ett viktigt verktyg som polisen skulle behöva, framförallt mot den här typen av brottslighet. Men hur rimmar det med rättsstatens principer? Ja, det kan man säkert tvista om. Det beror på vilken jurist du frågar. Men för mig så är ju liksom integritet och rättsstatsprinciper i förhållande till det våld som vi just nu ser. Alltså, man kan inte ensidigt bara liksom se till den här kriminellas rättigheter eller behov av skydd av rättsstaten. Utan det handlar om att skydda samhället ifrån farliga människor. Och precis som att vi idag kan frihetsberöva människor som på något sätt utgör en fara för sig själv eller för andra genom att man till exempel då är berusad eller har någon slags psykisk sjukdom, så borde det här då, när man faktiskt då ägnar sig åt att spränga och mörda människor med skjutvapen, det borde ju också kunna falla inom en sån kategori, kan jag tycka. Men det kan ju bli godtyckligt det här också. Ja. Jag menar, vem ska bestämma vem som ska frihetsberövas i det här? Ja, men redan idag så är det ju så. Det kommer ju nyss en lag där man får använda hemliga tvångsmedel utan konkret brottsmisstanke. Och då finns det vissa liksom kriterier för när det får användas. Och vi menar att man skulle kunna använda samma kriterier här. Sen kommer det ytterligare en lag sannolikt snart om att få göra husrannsakan hos kriminella på precis samma premisser. Och på precis de premisserna menar jag att man också skulle kunna gå in då när man genom underrättelse vet att här är det någonting som är på gång. Det kommer att ske ett allvarligt brott imorgon. Om vi plockar den här nyckelpersonen och låser in honom eller henne i ett dygn eller två, så kommer vi förhindra det här grova brottet. Det tycker jag är liksom en fullt rimlig liksom polisiär taktisk. Ett taktiskt verktyg som man borde kunna ha tillgång till i vissa fall. Men ser du inga risker med att, så att säga, låta ändamålen helga medlen för mycket för snabbt här? Att vi inför saker som kanske tullar för mycket på allas fri- och rättigheter i en demokrati som Sverige är? Ja, jo, det är klart att den risken finns. Å andra sidan måste man ju ställa de riskerna då i förhållande till den verklighet som vi just nu lever i. Och det är inte liksom Bullerbyn längre, och det är inte Nissepistol som rånar en bank längre, utan det här är organiserat på en sån djup nivå. Det är ren maffiaverksamhet där man äter sig in i samhällskroppen. Klaner, gäng, rent kriminella organisationer. Vi kan inte komma åt dem liksom genom att inte tänka nytt, att inte försöka ligga före. Idag är vi otroligt reaktiva mot den här typen av brottslighet. De ligger så långt före oss, både tekniskt och planmässigt. Vi måste se till att ta steg så att vi hamnar före dem hela tiden. Och då måste polisens verktyg bli fler, helt enkelt. Ett annat kontroversiellt förslag från er sida är att kunna fängsla 13-åringar. Varför så unga? Det är ändå barn det här handlar om. Även om de har utfört ett våldsdåd, så att säga, så är det ju barn. När man har då, det vi har diskuterat är ju då mord. Där min principiella utgångspunkt är att har man mördat någon så ska man sitta inlåst för resten av livet. Sen kan man ju så kanske bli rehabiliterad och återanpassad i samhället, och det är väl det jättebra i så fall i de fall det lyckas. Men för mig så är det ju inte liksom brottslingens ålder eller brottslingens väl och ve som är liksom i centrum, utan för mig är det brottsoffrets rätt till upprättelse men som är det centrala. Men hur långt ner i åldern kan du gå? Jag tycker inte att ålder spelar någon roll. Alltså, är du gammal 10-åringar? Nog, är du gammal nog att bestialiskt mörda någon? Då är det också gammal nog att ta konsekvenserna av det. Men nej, vi vill inte, och vi har inga förslag på att sänka straffmyndighetsåldern till 10, utan vårt förslag har varit 13 år. Och det är ju för att vi ser 13-åringar som mördar idag, helt enkelt. Och de måste plockas bort från gatorna. Hur vet du att det skulle få någon effekt då? Alltså, är man farlig, det vill säga är man mördare och är beredd att mörda en annan människa, då tycker jag att det bästa är att låsa in den människan, för då kan den personen inte begå nya mord mot andra människor. Det vill säga att då har man skyddat samhället från den farliga personen. Det är min utgångspunkt. Men själva mot våldsspiralen, det eskalerande våldet, då har du blivit av med en person? Ja, ju fler vi låser in desto bättre. Alltså, det hjälper att frihetsberöva. Situationen i Danmark visar väldigt tydligt, då har man varit duktiga på att frihetsberöva. Det hjälper, man får ner skjutningarna. Vi såg det i Sverige också efter den här Encrochat-historien där vi faktiskt kunde lagföra fler. Då gick också skjutningarna ner i de områden där man kunde lagföra folk. Så att det hjälper att låsa in farliga människor, och det ska vi göra i så hög grad som möjligt. Men nuvarande regering, tidigare regering, har ju skärpt straffen. Man har tagit bort rabatter och så vidare och så vidare.
Samtidigt ser vi nu en våldsspiral vi inte har sett tidigare. Fast, ja, man brukar skryta om att man har höjt 80 straff. Och det är säkert sant, vi har inte räknat. Men det är inte relevant att man gör det om man gör det på fel sätt. Alltså att man höjer straffskalor till exempel får ju ingen som helst effekt när vi vet att domstolarna dömer i den nedre delen av straffskalan. Då är det ju minimistraffen vi måste få upp. Så den här påföljdsutredningen som just nu ligger och som ser över hela straffrätten i Sverige och alla straff och alla strafflängder, den är otroligt viktig. För här kommer vi kunna komma åt allt ifrån då mängdrabatt på brott så att man inte kan begå 10 våldtäkter och få 8 gratis som det är idag. Helt bisarrt system. Ungdomsrabatter, men också längre fängelsestraff också för liksom, i den nedre delen av straffskalan. Det är otroligt viktigt att få det på plats. Mm. Tidelaget ska komma överens om nya samarbetsprojekt. Kort, vad tycker du ni ska fokusera på? Jag tycker vi ska fokusera på det tidavtal som vi har kommit överens om för ett år sedan. För att allt är inte på plats än. Även om de allra flesta utredningar är igång och allting nästan följer tidplan så är det ett par stora saker som har släpat. Asylutredningen till exempel, nu presenterades den för en vecka sedan men flera månader för sent tyvärr. Den här utredningen om påföljderna ligger också lite efter. Så att innan allting är på plats så känner jag att då är det inte läge att börja liksom plocka in nya stora saker. Mm. Utan det kan vänta till den uppföljningen vi har om ett år. Tack så mycket, Jim Åkesson, för att du kom hit till Nyhetsmorgon. Tack.